God eftermiddag. Ja, än en gång så har jag glädjen och förmånen att få lotsa er mellan programmen här i Kanal 1 en julafton. Medan snön ligger gnistrande vit över tv-husen för en gångs skull. Det är så vackert. Och än en gång så kan jag bjuda på mängder av hårda paket och mjuka paket. Och de räcker ända till en bra bit in på juldags morgon. Och det gör ingenting. Det har mina små barn, Anna och Andreas, försäkrat mig. Det gör ingenting att den allra första klappen, att den ser nästan likadan ut som den har gjort de senaste 35 åren. Och snart är det dags. Men först en väldigt viktig sak. Glädjens, gemenskapens, kärlekens ljus. Det ska brinna nu för alla. Vare sig ni är ensamma jul eller firar med släkt och vänner. Denna julafton 1995. Och jag vet en till som brinner just nu. En gammal kollega till mig sedan många, många år. Han heter Benjamin Syrsa, alias Bengt Feldreich. Han brinner att få sända den där speciella hälsningen ni vet som passar så väldigt bra en dag som denna. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Föreställningen kan börja. Från oss alla till er alla, en riktigt god jul. Ja, för 36:e gången. Kalle Anka och hans vänner som ser till att julen i rutan börjar precis som den ska. Ingenting får ändras. Ni minns kanske den där julen när vi gav tjuren Ferdinand semester. Jag säger inget mer. Ett annat inslag som håller på att bli tradition och som dessutom kan lära många familjer hur det är med alla vedermöder inför julfirandet har en viss Carl Sune Rudolf Andersson i centrum. Kanal 1, juldagen. Inte tjuvlyssna. Du skulle ju inte fuska. Nej, jag fuskar inte. Jag var skrynklig om örat och behövde stryka mig mot dörren, förstår du? Seriestart för Sunes jul, Kanal 1, juldagen. Juldagen Kanal 1, drömkåken, en fartfylld komedi med bland andra Björn Skifs. Drömkåken ruvar på en livsfarlig hemlighet. En mängd märkliga figurer börjar dyka upp. De har tagit ecstasy. Om du kunde köpa huset utan att fråga mig så kan du sälja det utan att fråga mig. Skratt och spänning för hela familjen i Kanal 1, juldagen. Ja, Sunes jul alltså 12 lovdagar framöver. Och sen var det då drömkåken. Jag undrar om han Skifs tänkte på att de skulle fira jul i det här huset. Den stämningen var nog lite svår att få fram i den kåken. I varje fall på mycket, mycket länge. Vi kan ju nöja oss med andra och njuta framförallt av andra stämningar så där i orubbat bo, om man säger så. Här är en kär tradition till, presenterad av Carl-Uno Sjöblom. God jul ska vi er alla, god jul.
Ja visst är det härligt med de gamla julsångerna. Och nu ska vi träffa Berra. Han är 7 år och han saknar en morfar. Det gjorde han faktiskt för precis 1 år sedan också, just här i kanal 1. Och nu gör han det igen. Ja, välkommen till julstudion, Berra. Tack. Ska du säga Tobias Svärd, förstås, ja. För det heter ju. Ja. Du, hur gammal var du när man spelade in den här? 7 år. 7, och så du är 2 år, tror du? Ja. Inte inspelningen, men du är 9 nu. Ja. Har du sett hur du förändras, man har förändrats lite grann? Ja, det har jag sett. Tycker du att du ser trevlig ut nu? Ja, då såg jag lite busig ut sådär. Det var ju... Så, jag hade skitiga händer, tvätta mig nästan aldrig. Alltså, du har blivit bättre på det. Ja, men det var smink då. Ja, jag förstår det. Och slipsen som hängde utanför, hur var det om den då? Ja, jag ville att den skulle sitta inne, men men det ville inte tydligt. Jag skulle ju se busig ut, ja, du skulle så se jag fick ha den utanför. Ja, just. Du är inte busig, du är inte så här busig i vanliga fall då? Nej, det är jag inte. Du är en snäll pojke. Ja, sådär. Hörru du, är det viktigt att ha en morfar? Ja, det är det. Det är lika viktigt som att ha en farfar eller farmor eller mormor. Har du det på riktigt då? Ja, allting. Allting? Ja. Vad sitter de hemma nu i, vad är det du kom, Eskilstuna va? Var kommer ni ifrån nu? Jag är född i Eskilstuna. Ja. Och så... Men sitter de hemma och väntar nu på det och tittar på det förstås? Ja. Ja. Du, den här rollen, jag tycker att det är bra. Den här rollen tyckte jag du gjorde så jättebra faktiskt. Var det många som sökte till som ville spela Berra? Ja, de gick till och med i en del skolor. Så det var 1000 unga för det. Var så mycket? Oj. Och så blev det 2 stycken som kom ut och så var jag en av dem. Då kände man så här, åh gud, hur kunde det hända? Hände det här mig liksom? Mm. Var du duktig då? Ja. Ska det bli teater i fortsättning också? Mm, det ska det. Skolan då? Ja, där går jag på teater i elevens val. Fast det ska sluta på nu för det var inget kul. Inte? Du, hur var det att spela med sån här stor skådespelare som Per Oscarsson? Och det var jättekul. Det var lite liksom spännande. Jag hade sett honom på Ronja Rövardotter. Mm. Då egentligen var jag han snäll då. Men de som det handlade om var onda. Men jag tyckte i alla fall att han var så lite läskig och sådär. Så jag var rädd att jag skulle få spela med honom. Så skulle han bli arg på mig i trädgårdslandet. Och... Ja, det var jobbigt. Var det? Men sen blev ni jättegoda vänner. Ja, det var inte så svårt första eller andra inspelningsdagen. Mm. Du, apropå inspelningen, den tog 6 veckor ungefär. Det är ganska mycket för en liten kille på 7 år. Ja. Är det någonting som du speciellt minns som var spännande? Ja, det var väl när vi satt i körsbärsträdet och åt körsbär. Det var jättekul. Men ni skulle ramla ner då, men hur gjorde ni det? Ja, det spelade vi in i studion. Alltså, oj, säg inte mer. Nej. Så vi fick hoppa ner på någon planka istället. Mm-hmm. Det var inte så långt ner. Ja. Men det ser ju flera meter högt upp. Ja, just det. Och sen i kyrkan då på slutet när morfar har dött. Och du, hur kändes det? Det var spännande. Var du lite ledsen kanske? Ja, jag försökte se så ledsen ut som möjligt. Jag låtsas att det var någon som tycker mycket om det. Det var ett fint samspel med morfar och död. Och även den andra killen var duktig. Mm-hmm. Nu måste jag fråga sig på slutet. Det ska bli aktuellt alldeles strax, förstår du. Har du fått en julklapp? Ja, förresten, jag har en julklapp till dig. Har du till mig? Ja. Ja, men kära, jag har ju ingenting till dig. Nej, men det gör ingenting här. Där. Jag vill se. Åh, morfar slipsa. Ja, jag är bra på att slipsa. Har du gjort den? Nej, den har jag köpt. Ja, du har köpt den. Den där ska jag ha. Jag tänkte på Kalanka. Jag förstod det. Tack så mycket. Jag är bra på att slipsa också. Ja, jag såg det i filmen. Du, god jul och tack så hemskt mycket, Tobias. Tack. Nu tänkte jag att du skulle göra en liten nytta för den här stunden. Okay. Vi har 20 sekunder kvar till klockan blir 18 och då är det aktuellt.
Så om du säger så här då, ska vi se, då låter det bli 10 sekunder så nu. Och nu, kära vänner, blir det julens Aktuellt. Varsågod. Och nu, kära vänner, blir det julens Aktuellt. Svårt för polisen att binda tipsarens inlämnade vapen till mordet på Olof Palme. Islam eller Europa? Turkiet till val idag. Världens ledare skickar julkort till de svenska soldaterna i Bosnien. God kväll. Först efter nyår blir Palmegruppens vapenexperter klara med sin undersökning av den revolver som tidningen Aftonbladet har överlämnat till polisen. Tidningen fick vapnet av en tipsare som påstår att det är det vapen som Olof Palme sköts med. Men nu kommer nya uppgifter som gör det allt mer osannolikt att vapnet kan bindas till mordet. Och meteorologerna på SMHI säger att midvinternattens köld blir hård. Julnatten blir mycket kall i hela landet. I norra Norrland blir det på en del håll sträng kyla. I Götaland mildras kylan på sina håll av dimmoln som ligger kvar imorgon. Svealand och södra Norrland får klart till halvklart och norra Norrland får växlande molnighet. Fjällen kan få en del snöbyar. På annan dagen kan det bli snöbyar också i Götaland och i västra Jämtlands- och Lapplandsfjällen. Resten av landet får uppehåll och i stort sett klart och kylan håller i sig. En front går tvärs över Europa och skiljer den kalla luften från den betydligt varmare luften i södra Europa. Kring fronten blir det moln och regn eller snö. Och med det är julaftonens första Aktuellt slut. Vi är tillbaka klockan 21 med en kort nyhetssändning. Och till dess önskar vi er en god julaftonskväll. Benny? Ja. Hej! Jag undrar, ingången till den här, den börjar bara direkt nu. Skulle det inte vara skönt? Jag vet inte, jag fick svara att det skulle vara skönt med någonting som bara sätter boom, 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 boom. Filmreportage om hur Benny Anderssons och Björn Ulvaeus musikal Kristina från Duvemåla kom till. Andersson, ska vi, det där du snackade om, melodin där, dubbleringen i Villgräs. Här fanns bara Villgräs. Annan var jul så ska ni samla hela familjen framför tvn. För då kommer en järnkontorsspecialare som handlar om Island, sagornas och sägnernas land. Skapa. Och fiskleveroljans land. Skapa. Skapa. Fiskleverolja är nyttigt men inte gott. Så titta på oss, Amanda Jul, järnkontoret på Island, en specialare. Järnkontoret på Island! Och så ska julkvällen här gå vidare i kanal 1. Från en älskad hiss, älskad av alla utan mig, för jag hatar hissar. För hur ska jag annars kunna komma åt att säga god jul till Alice och Uffe och de andra i söndagsöppet. Hej. Arne, tjena. God dag, hej. Ungdomar. God hej, jul. Hej. God jul. Bra mat. Nej, tack. Hej, välkommen. Tack så mycket. Mår du? Bra. Must eller glögg? Must, tack. Lite godis kanske? Jag väntar med det, tror jag. Har du har jobbat ett tag nu? Ja, jag har jobbat hela dagen och ska hålla på till... Vad blir det i år? 2:30 tror jag. Oj. Ja, men det är vacker julkonsert från Rom. Asså. Vacker, ja. Nästan lika bra som söndagsöppen. Ja, nästan lika bra. Hur många jular har du suttit nu? Jo, kära vän, 23.
23. 23 i år. Mm. Ja. Men julklappar, så när får du dina julklappar då? Jag brukar få på juldagen. Brukar jag få på. Ja. Men det går bra. Engelsmännen har ju tillsammans. De har firat jul på juldagen också. Mm. Det går bra så. Tycker du att det är lika roligt varje år? Ja, annars skulle jag inte sitta. Nej, det är en dum fråga. Ja, faktiskt. Men vet du, det här året ska bli en skillnad för föregående år. Alltså. Du ska få en julklapp av oss. Nej, men du är väl för gullig. Oj, är det ett par strumpor? Ja, hårda strumpor. Ja, det är väldigt hårda. Du får öppna det sen. Ja, jag ska göra det. Ja. Tack ska du ha. Men nu, välkomna. Vi måste säga hej och välkomna. Ja, men du, vänta lite. Brukar man inte ha en, någon slags musik, en vignett för det? Jo. Ja, ska jag ta det då? Jo. Ja. Går det bra nu? Ja då. Ja. Hej, god jul allihopa, god Hej. Jul. Du Alice, vet du en sak? Nej. 80% utav Sveriges befolkning har precis just nu ätit sin julmat. Eller, de har ätit sin julmat redan om man säger så. Ja, vad bra. Mm. Okej. Nu, välkomna till söndagsöppet. Och... Du, en annan sak, vet du om en annan sak? Att 53% av Sveriges befolkning har precis, fått sina julklappar. Jaha. Ja. Okay. Nu alltså, de har fått sina julklappar nu. Bra, öppnat dem. Ja. Håll koll på saker. Det är statistik, förstår ni. Statistik. God jul, välkomna till söndagsöppet. Ikväll ska vi göra en massa saker. Ikväll ska vi spela Filippin. Vet du vad Filippin är? Ja, jag har glömt av det så gått till. Nej, men så här gör man. Nu öppnar jag en nöt så här. Ska vi göra det nu? Ja, nu öppnar jag en nöt här. Så. Filippin, ja. Publiken vet om man spelar Filippin. Så gör man. Och sen så får du en nöt här av mig så. Titta, tar du halva den. Så, så. Och sen nästa gång vi träffas, den som säger Filippin först, han eller hon vinner. Ja. Men vad ska man filippina om? Vi kan filippina om att om jag vinner så diskar du. Okej. Okay. Och om jag vinner så får du dansa runt granen. Okej. Okay. Ja. Filippin. Hej! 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 Hej på dig! God jul, Olle! God jul, Olle! God jul! Tack så mycket. Jag väljer nog lite glögg, tror jag. Har ni frågor nu då, Klara? Till de är klara. Kommer sist i programmet nästan. Kul. För att ikväll nu, i söndagsöppet här, denna extra långa julaftonssändningen, så ska vi bjuda på många, många artister. Engelsk Singers kommer komma hit. Ja, och just det. Och sen så kommer rikets talman Birgitta Dahl hit för att berätta lite om politikernas julafton. Mm, och Svante Thuresson ska sjunga för oss. Vad kallar du honom? En hip man, en cool man från barstol. Var det Beppe Wolger som hade designat och sånt där? Ja. Sten Nilsson och Joy Bells kommer också. Och Harlem Gospel Singers som har varit i söndagsöppet tidigare kommer tillbaka. Och sen så ska jag ta pulsen på en känd komiker som är inte bara en utan flera. Det lät mystiskt. Ja, men det ska vara mystiskt också, förstår du. Mm. Och det är final ifrån Pop Pippi. Jajamensan. Och då... Då är det Skala. Ja. Meg Westergren och Inga Gill som möter Vasanlaget, nämligen Marie Göransson och Mattias Henriksson. Du kan alltihop. Det ska bli spännande det här. Och vi ska få se på Nacka Musikskolas julspel. Mm. Men alldeles strax, då är det dags för det sista avsnittet av julkalendern. Ja, det är spännande. Mycket. Men innan dess ska vi få lyssna till Stockholms Gosskör och Julia ska tända det fjärde ljuset. Vad bra det var. Tyckte du att det var bra? Ja, du. De var bra. Men din röst var som alltid liten men naggande god. Tack! Ja. Tack. Alice? Ja? Vet du det att 92% utav Sveriges befolkning är vakna nu fortfarande. Och de kommer att vakna ungefär en timme till. Jaha. Och 99% av Sveriges befolkning har fått sina julklappar. Det innebär att 1% har inte fått sina julklappar och han sitter här. Jaså? Mm. Mm. Uffe? Ja. God jul. Nej, men jag har inte behövt. Tack snälla. Ja. Alice? Ja. God jul. Ja, men tack. Ja. Uffe? Ja. Filippin? Nej. Jo. Nej, men lägg av. Nej, men du har förlorat att du ska dansa ut graden. Nej, men det, jag det var ju bara på precis. Skoj. Nej då. Nej, men snälla, herregud. Små grodorna.
Olle! Lite musik, tack! Sådär, kom ja, du? Ja. Vi hejdå. Ses nästa år, den 21 januari. Ja, god jul. Kom. Små grodorna, små grodorna. Ja, vad händer då? Jo, just det. Nästa år så kommer, i januari då börjar vi. Och då har vi jättemånga gäster. Robert Gustafsson, Hasse Alfredsson, Gunnar Hellström, Povel Ramel. Och mycket, mycket, mycket. Mycket, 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 ja. God jul. God jul. Och nu tar vi en liten jamare. Testen ska ut och åka. Alla dansa, prästen skulle ut och åka. Kåacka, kåk. Hela huset gungar. Rolig! Jag skulle vilja ge alla Sveriges politiker en julklapp. Ett munspel så att de kan lira lite blues. För de skulle behöva det. Skulle göra dem gott. Jag tycker att ni som känner några unga skinnskallar skulle kunna ge dem videofilmen Schindler. Jag skulle vilja ge alla Sveriges politiker en julklapp. Ett munspel så att de kan lira lite blues. För de skulle behöva det. Skulle göra dem gott. Jag tycker att ni som känner några unga skinnskallar skulle kunna ge dem videofilmen Schindlers list. Det tror jag skulle vara något att se på. Jag vill önska alla som jag känner en trevlig jul. Så slipper jag skicka julkort i år. Jag önskar en god jul till framförallt mina barnbarn och att de får mycket leksaker. Jag tror att morfar och farfar som jag är, alltså samtidigt kommer att ge. Nej, det är jultomten som gör det. Förlåt mig. Jag tar om det här. Jag önskar min lilla pappa god jul och att han har en julgran. Han får nämligen inte in någon i hissen. If I had a Christmas gift to give the world this year, I would like to give one comfort. What you believe in, and most of all, I would like to see us find the solutions to our problems with our heart and not our fists. Happy holidays.
これはですね、スウェーデンでも有名な Söndagsöppet の番組で非常に面白いと思うので、皆さんぜひ見てください。有名人もたくさん来ますから。メリークリスマス。Ja, enormt generösa människor, det må jag säga. Men jag vet inte om jag ändå inte sätter ett litet plus för den där fantastiska katt- och hundkonserten på slutet. Hur seriös naturmänniska jag än försöker att vara. Söndagsöppet slut för säsongen, men kommer tillbaka. Helgöppet kommer vi ha till långt över 13 dagen. Med många traditionella program, traditioner ska vi vara rädda om. Bland annat besöket hos kungafamiljen. Vi ska se en liten bit ur det inramat av två andra evenemang framöver. 1918 mördades Rysslands sista tsarfamilj. Efter kommunismens fall grävdes kvarlevorna upp, men dottern Anastasia saknades. Jag kan tell you who I am. I 60 år hävdade Anna Andersson, jag är Anastasia. Men hennes identitet blev aldrig fastställd och Anna Andersson förblev en gåta även efter sin död 1984. Då inträffade det osannolika och med hjälp av dagens moderna teknik har man försökt lösa mysteriet Anastasia. Vetenskapens värld, kanal 1, onsdag. Jag kommer alltid att vara lojal mot konungen och mot riksdagen. 1995 var verkligen kronprinsessan Victorias år när hon tog det slutgiltiga steget ut i offentligheten. Jag tycker det är roligt att försöka ta lite naturbilder, men det blir alldeles så bra som man egentligen skulle vilja. Se drottningen visa ovanade talanger vid renmärkningen. Kanal 1 följer traditionsenligt kungafamiljen till vardags och till fest under det innehållsrika år som gått. Nyårsdagen i Kanal 1, vi sammanfattar det kungliga året. Ja, det tredje evenemanget vill jag gärna nämna i alla fall. Och det är Lennart Nilssons fantastiska serie Livets mirakel ur vetenskapens värld. Det är en otrolig fin serie naturligtvis redan nu, väldigt uppmärksammad internationellt, som kommer framöver här i Kanal 1. Lennart Nilsson, den gudabenådade fotografen i hög form, det kan jag lova er. Och nu strax är det aktuellt. Dags igen, och efter det ska vi träffa Gun Allroth för att introducera hennes fina porträtt av skådespelaren Jarl Kulle. Nu är det tid för nyheter från Aktuellt. God kväll. De första resultaten i det turkiska parlamentsvalet idag börjar nu komma och det rapporteras om ett högt valdeltagande. Och här hemma blir midvinternattens köld hård. Julnatten blir mycket kall i hela landet. I norra Norrland blir den på en del håll sträng kyla. I Götaland mildras kylan på sina håll av dimmoln som ligger kvar imorgon. Svealand och södra Norrland får klart till halvklart och norra Norrland växlande molnighet. Fjällen kan få en del snöbyar. Vi här på Aktuellt önskar er en god fortsättning på julen. Och så glöm inte att blåsa ut ljusen innan ni lägger er. Tack för oss! Sveriges Television presenterar julens juvel, Rucklarens väg, i kanal 1. Julens stora tv-händelse, Rucklarens väg, i kanal 1.
Den ska vi inte missa, Gunnar. Nej. Ucklans väg. Vackra bilder. Ja, du sa just det. Mm. Välkommen och god jul, Gun. God jul själv. Och om 4 minuter ska vi få se ditt program om Jarl Kull. Mm. Det märkliga är nu, tycker jag, att vad jag älskar mycket hos dig. Mm. Men framförallt kanske de här fina samtalen med barn du har haft genom tiden. Inte ovanliga samtal. Vad är det som har drivit dig att just tala med barnet till? Ja, jag tycker så här om barn att vi har ju bilder av varandra. Mm. Många bilder. Vi får dem livet igenom. Det fylls på, det blir så mycket utanverk. Det lilla barnet har inte så många bilder att visa upp. Så det är liksom närmre att nå fram. Det tycker jag är härligt. Ja, det tycker vi är med. En annan sak jag tycker är härligt är att det heter ju ibland att om mig, då har jag läst att jag har sån respekt för barn, jag tar dem på allvar. Mm. Men det är ju alltså ömsesidigt. Barnet tar ju mig på allvar och det tycker jag då är en kick. En kick som vuxen person, va? Ja. Att du blir tagen på allvar som den du är. Mm. Så det på något sätt är det som är det stora tacket. Ja, det är underbart. Med inspirationen. Du, men det var barnen. Men nu har du vänt och intervjuar en vuxen man. Ja. Och dessutom en av våra största skådespelare. Hur går det ihop? Är det så konstigt? Jag tycker att, jag tror förresten att stora skådespelare ofta har nära till barnet inom sig. Mm, och det ser du som en komplimang? Ja. Ja, tack och lov, vill jag säga. Det är viktigt. Mm. Jarl Kulle är för mig en mycket variationsrik skådespelare. Jag tycker väldigt mycket om honom och ser vad han har gjort. Bred. Men, bred, ja. Du har talat om Dickens. Ja. Vad menar du med det? Jo, jag tycker att hans liv påminner om en Dickens saga. Faktiskt. Ja. Inte så svenskt är det, hans liv, faktiskt. Men just i hans bakgrund finns vissa ingredienser som det är roligt att ta fram. Mm. Och som jag tycker har lite av sagokaraktär. Då går vi tillbaka till barnet ett ögonblick. Mm. Har Jarl Kulles barndom påverkat honom speciellt mycket, tycker du? Har det hänt saker i hans barndom som han fick slåss emot, kanske? Ja, vi får väl se i programmet. Ja, du ska inte se. Men jag tycker, det har ju hänt i hans barndom att han har träffat en person som kom att rikta in hans liv på ett visst sätt. Och det är ju så där ofta med intressanta människor att man hör om deras liv, så är det möten med andra personer vid viktiga tillfällen som har gjort att de har hamnat där de har hamnat. Mm. Det är ganska intressant det, att vi är så utlämnade, va, igen. Och det lilla barnet då naturligtvis, utlämnade till omgivningen, lärare. Tack du, jag vet. Mm. Men den här känsligheten som jag tycker att vi ska ha i de här yrkena, även i vårt. Mm. Den känsligheten tar man ju med sig in i privatlivet också, och då kanske inte alltid så himla lätt. Till exempel att möta alla de här stora skådespelarna som Jarl Kulle har mött och spelat. Mm. Och gjort sin enorma karriär, kanske inte så väldigt alltid. Men du sa det här med personer. Mm. Är det kvinnor som har betytt mycket för Jarl? Ja, jag tror att han är bra i omgänget med kvinnor. Kvinnor har nått fram till honom. Och det är ju många kvinnor som har hjälpt honom, va, att förlossas på något sätt. Du säger det. Ja, han är inte ensam om det. Nej, men det är inte precis bara min åsikt, utan det finns ju en fin bok som faktiskt heter samma som vårt program, Jarl Kulle. Du säger det. Det är hans egen självironiska titel, ska verkligen sägas. Och där berättar han ju om Mimi Pollack, att hon är en stor barnmorska i hans fall. Så att det är liksom inte bara min åsikt, va, utan... Nu tycker jag, eller vad säger Gunn, när man gjort ett program så vill man ju faktiskt visa det och inte prata om det. Nej, bra idé. Tydligen. Mm. Då tycker jag att vi ska titta på Gunn Allros, jag säger redan nu, fina program om en stor skådespelare. Det var väl ett jättefint betyg från en dotter till sin pappa.
Jarl Kulle, en stor folkkär skådespelare som tillhör en generation som inte bara minns utan som har spelat mot en äldre generations storheter. En Inga Tidblad, en Lars Hansson och varför inte en Adolf Jarl. Men nya generationer skådespelare kommer också, tack och lov. Kontinuiteten fortsätter och det ska vi vara glada för. De nya generationens skådespelare gläder oss också. Till exempel Gunilla Rör och Peter Haber i en klassiker för första gången i svensk tv-inspelning. Käraste Nille, hur ska jag kunna gå 4 mil på 4 timmar? Men vem har sagt att du ska gå? Du ska springa, din sölkorv! Ja, vad är detta? Jo, det är Sveriges Televisions första filmatisering av teaterklassikern Jeppe på berget med Peter Haber i titelrollen. Det är Jeppe på berget! Han fyllt tratten med den lea kärringen. Folk här i häradet, de säger att Jeppe super. Men de säger inte varför Jeppe super. En av den nordiska teaterhistoriens mest underhållande förväxlingskomedier. Slå mig inte, Lena! Du vet inte vad jag har varit med om! Jag är en fattig bonde och jag är en kejsare. Men hur kan... Men jag... Hjälp mig! Hjälp! Hjälp! Ja, juldagens stora evenemang. Ålbergs Jeppe på berget. Nu undrar jag hur ni har det. Känns det bra? Är julskinkan uppäten? Hur är det med glöggen? Och är det utvädrat lite grann efter alla festligheter? Ni som är ensamma vet jag inte vad ni sysslar med. Det kan vara väl så trist ibland. Ni som firar med släkt och vänner kanske är ganska trötta på varandra, vad vet jag. Men hur som helst, i många, många fall så är det väldigt mycket som händer innan det här julfirandet brakar loss. Jonas Gardell, han vet mycket om det. Kom lastat med några av världens främsta artister när Esa-Pekka Salonen tog farväl som chefdirigent för Sveriges Radios symfoniorkester. 10 år med hårt slit och många glada minnen är till ända. Det blev förstås en oförglömlig konsert. Cirkus Salonen, kanal 1, fredag. Väninnorna, födda vid seklets början. Agda Rössel och Barbro Johansson. Vad säger nu expertisen? Ja, men titta. Va? De har stämt möte med den unga Olivia Wigzell. Och med den stridbara Ebba Witt-Brattström. Ett möte mellan generationer. Tänk när man kallade äkta män för äkta män. Men det var oftast de som var fäder till oäkta barn. Tidernas kvinnor i kanal 1, onsdag klockan 21.40. Ja, 4 kvinnor från olika tidsepoker. Med, om kvinnors list och kvinnors lust, om kamp och konkurrens och om tidens svårtydda tecken. Missa inte det programmet i mellandagarna. Och sen vet vi definitivt vilket som är det starka könet, det kan jag lova.
Men så småningom blir det nyårsafton och då ska det bli en mängd sprakande begivenheter här i Kanal 1, det lovar jag. Nya löften och förväntningar stundar, så det är hög tid att boka in nyårshelgen i Kanal 1. Där Cirkus Scott har en given plats denna magiska natt fylld av galenskap och nostalgi. Och ni får inte missa osända tabbar från Aktuellt. Och vilka som står för galenskaper är det väl ingen tvekan om. Och precis som vanligt blir Jarl Kulle nyårsnattens huvudattraktion i det magiska ögonblicket då 95 blir till 96. Kungafamiljens stora händelse 95 stod i alla fall Victoria för. Och Lennart Nilsson för unika bilder om livets mirakel i vetenskapens värld. Med färgprakt och fantasi avslutar vi denna förtitt på Kanal 1:s nyår. Carmen med Cullbergbaletten, nyligen belönad med TV-världens finaste pris. Gott nytt år! Ja, gott nytt år. Jag lovar att nyårshelgen i Kanal 1 icke står julhelgen efter på något sätt. Det blir mycket festligt, det kan jag försäkra. Ja, vi har talat mycket om traditioner. Det kan man liksom inte undgå en julhelg. Och en tradition, det är ju att vi försöker att hitta lite engelsk äkta humor på julafton. Det har vi gjort i många, många julaftnar och det har varit väldigt skönt att kunna vädra ut lite av julmaten och julklappsrimmen. Ikväll är det inget undantag. Vi ska träffa Erik Plankan Sykes igen och hans mycket klipska bärarlag. Men det blir inte Plankan, det blir istället någonting om en hiss. Och framförallt om en likkista på 26:e våningen där hissen är trasig. Jag skulle vilja påstå att han är en stor, ineffektiv talang. Nej, jag vet inte om jag förstår resonemanget riktigt. Alla måste tycka om mig. För jag är din redan. Galenskaparna slår till igen med mysmusikalen Lyckad nedfrysning av Herr Moro. Nyårsafton i Kanal 1. Nu är det 14 dagar sedan han lovade att vi skulle ha vatten. Juldagen Kanal 1, Drömkåken, en fartfylld komedi med bland andra Björn Skifs. Ja, det är så citrongift, Göran. Fan, säger jag bara. Hör ni det? Jävlar! Jävlar! Drömkåken ruvar på en livsfarlig hemlighet. En mängd märkliga figurer börjar dyka upp. De har tagit ecstasy. Om du kunde köpa huset utan att fråga mig så kan du sälja det utan att fråga mig. Skratt och spänning för hela familjen i Kanal 1, juldagen. Ja, som jag lovade, vi har många hårda klappar och mjuka mer, väl vad ni vill, framöver här under helgerna i Kanal 1. Nu är det bara att hoppas att vi hittar banden. Att inte halva Sverige inte hör någonting. Eller att programvärdarna får spader. Det är ju så att det händer saker och ting på tv. Det är rätt mänskligt i och för sig, tycker jag. Men ibland när man sitter här då, som jag nu har gjort i 22 jular, här är den 23, så minns man kanske också de där små fadeserna och dumheterna som inträffar. Jag minns en gång då, jag har alltså en helig regel att mina insatser ska gå direkt på julafton, ska jag sitta där så ni vet att jag inte är bandad. Bandningar är en styggelse och görs bara under stark skärskådan, under lupp. För många år sedan så hade jag den store härlige författaren och journalisten Jolo, Jan-Olof Olsson, som skulle vara gäst. Och han sa, hörru du, jag tänker inte avstå från några julsnapsar för jag sitter hos dig
och prata. Så vill du ha mig så får du banda. Ja, vad gör man? Jo, då vill jag ju så väldigt gärna ha. Så vi bandar honom på morgon i samma dekor som jag skulle sitta i hela julkvällen. Det var bara det att medan bandet rullade och jag inte kunde göra någonting som jag kan göra annars alltså. Så får jag ett meddelande om att halva Sverige hör ingenting. Söder om Örebro ungefär. Så bandet fick ju rulla ut och sen så bad jag min partner den gången, Birgitta Sandstedt, att beklaga. Och det gjorde hon så snällt, hon sa så här. Ja, det var så att halva Sverige fortfarande var utan ljud. Så synden straffar sig själv. En annan gång, minns jag, så skulle vi slå på stort, minsann. Vi skulle ha orkester och dans och massa artister mellan julinslagen. Det var lite sjukt, men vi var väldigt ambitiösa den gången. Och det där gick väl hyfsat kanske. Nu tycker jag personligen att det är ju programmen som vi ska visa som är viktiga, inte vad vi håller på med för jippon runt omkring. Men nu gjorde vi så där. Och sen kom ju den mycket seriösa midnattsmässan och den tar tid. Så att klockan var väl närmare 2:15-3 när jag skulle ge mig hem. Och det snöa, det blötsnö jag kan tala om. Och den där taxin som jag skulle ha, den fanns ju bara inte. Så jag tog en, jag tänkte jag går väl en bit. Man är ju alltid optimist alltså. Jag går en bit i julnatten, det är väl kul. Och så tog jag en tårta, en sån här marsipantårta, du vet, prinsesstårta. En grön, äcklig sak. Den tog jag ur dekoren. Men jag hittade ju ingen kartong så att, och jag sminkade inte av mig heller. Utan jag tog mitt manus och min lilla portfölj och sen den här tårtan. Och så började jag traska. Från Gärdet mot Gamla stan där jag då bodde. Och snön föll och ljusen hade släckts för länge sedan. Jag kände mig så väldans ensam i Stockholm. Och sminket började rinna och marsipanen började rinna. Och ingen taxi behagade visa sig. Så att jag traskade hela vägen hem till Gamla stan. Då kan ni tänka er ungefär hur jag såg ut i facet och hur tårtan såg ut dessutom. Och så kom jag fram till den här lilla gränden. I Gamla stan, där det ekar bra, det vet ni. Och så upptäckte jag att jag hade glömt portnycklarna. Så se framför er den synen alltså. Julvärden med sminket rinnande och tårtan rinnande som skriker där i Gamla stan till min dåvarande hustru. Snälla rara, jag glömt nycklarna, släpp in mig! Och ni kan ju föreställa er vad vissa av damerna som bodde i kvarteret som växte upp brutalt hade för synpunkter om detta äktenskapliga gräl som inte var det. Men jag blev ju insläppt och det blev skinka och det blev allting och det var ju väldigt skönt. Ja, så kan det gå. Nu hoppas jag att ingenting inträffar när jag ska introducera en av mina absoluta favoriter faktiskt i tv. Fast det är film egentligen. Men det, vi kom ju där, vi lärde oss därifrån från filmen. Det är Metro Goldwyn Mayer. Som har vaskat guldkorn ur sitt enorma arkiv under årtionden. Och plockat fram en sak som en kavalkad som är underbar tycker jag. Med artister som den ljuvliga, vackra, fantastiska dansösen Sid Charis. Med Esther Williams som är nästan lika blöt som Gene Kelly i regnet. Och inte Frankie Boy naturligtvis gick att förglömma, 80 år i år. Och tillsammans med många andra artister så berättar de för oss, åskådliggör de för oss vad riktigt stor underhållning är. Eller som man säger på utrikeska, that's entertainment. Ja, förlåter dem för det där lejonet som har rytit i alla dessa år. Tackars lejon. Men det är ju en symbol för väldigt mycket fina saker. Och det är så sant som det var visat. That's entertainment. Och mera entertainment ska det faktiskt bli. I denna sena timme, vi är lite sena men vem är inte sen? Vi får faktiskt juldag redan.
Men ta och vädra ut juloset och skyffla undan julklasspapperna. Ta på er morgonrocken och sjunk ner i soffan. För nu ska vi avsluta med en lite annorlunda underhållning söderifrån. Mitt herrskap bland altare, ljus och keruber reser vi söderut alltså. Kära vänner, mitt herrskap till Vatikanen. Grazie per la vostra contribuzione a questa grande opera delle chiese in Roma. Julkonsert 1995 från Vatikanen fick avsluta vår långa julkväll här i kanal 1. Nu släcks väl de sista ljusen över den heliga staden. Som de har släckts förmodar jag i den bistra kalla stockholmska vinternatten. Och snart ska även vårt ljus här inne vara släckt. Så vi får några timmar att sova före julottan. Kollegorna från Kaknästornet som ser till att alla bilder kommer ut. Kollegorna i bandrum hos oss som ser till att alla dessa band har rullat ikväll. Och mina kollegor i kontrollrummet här i kanal 1. Därför önskar alla en god fortsättning och ett gott nytt år. Och sen förstås godnatt. Och det godnattet sägs med eller sjungs med en av mina favoriter i min generation. Den gudomlige Nat King Cole. Chestnuts roasting on an open fire, Jack Frost nipping at your nose, Yuletide carols being sung by a choir, and folks dressed up like Eskimos. Everybody knows a turkey and some mistletoe help to make the season bright. Tiny tots with their eyes all aglow will find it hard to sleep tonight. They know that Santa's on his way. He's loaded lots of toys and goodies on his sleigh. And every mother's child is gonna spy to see if reindeer really know how to fly. And so I'm offering this simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said many times, many ways, Merry Christmas to you. Simple phrase to kids from 1 to 92. Although it's been said
Many times, many ways, Merry Christmas to senast. Love Connection och så japanska Pizzicato 5 innan det. If I were a groupie, ja just det, om jag var en groupie, en sån som ligger med rockstjärnor och dylikt.